Skål. Alanko igen mot Tendenes som alltså är tillbaka i spelet nu efter den där smällen, så det är inga konstigheter med henne. Jätteskönt. Morin har öppnat matchen mycket bra. Och det är nästa utvisning i matchen och Savolainen reagerar direkt där. Och det är lite småirriterat, det är det, mellan de här båda lagen som är rivaler. Och det ska de vara, för det är de två bästa. Och båda lagen med massa vinnarskallar gör allt för att vara det bästa laget. Morin, utmärkt start igen. Utvisning på Savolainen efter 12.53. Ja, hon trycker till en... Morin ligger ganska lågt där redan, så att det krävs inte så mycket för att hon ska ramla i det läget. Så att jag förstår att Luleå tycker den är ganska tuff. Ja, men powerplay Linköping. Luleå spelar Bärblom, Altman, fortsätt till Altman igen. Altman som alltså skulle sluta inför den här säsongen. Nu dribblar hon, det är mycket trafik framför Gran. Petra Nieminen som stundtals har blixtrat till i den här finalserien. Framförallt i de andra perioderna. Jag vet inte varför det har varit så, men så är det. Hauge Hansen. Altman. Jo då, den här går fram. Bra brytning. Mycket bra gjort där utav Fällman. Hirikoski då, 3-2 kanske. Totalt orädd. Vi vet om att hon kommer att få en smäll där mot Jensen, Hirikoski. Men väljer ändå att göra på det där sättet. Som sagt var kolossalt betydelsefull för inte bara det finländska landslaget utan även naturligtvis för Luleå MSSK. Jenny Hirikoski. Morin. Winberg. Noterbart här är att LOC väljer alltså att matcha andra powerplay-uppställningen till en början när Hirikoski och de är inne. Nu kommer alltså de mest namnkunniga in. När Luleå alltså tagit ut Hirikoski. 45 sekunder kvar av utvisningen. Marchment. Boman. Där är Tappani. Det här kan bli farligt nu när det blir uppställt spel. Marchment till Winberg. Sök nu Luleå MSSK. Morin. Tappani. Vill de nog byta positioner? Jensen. Morin. Jensen. Stötsande puck och det är farligt där när Winberg har chansen. 10 sekunder kvar. Jensen. Tappani. Morin. Och Gran ser inte mycket där, men täcker. Det gör Boman som gör ett stort jobb samtidigt som Luleå är fulltaligt. Jensen. Tappani. Åke Sannolikt och byter. Längre byte för hennes del. Ja, hon är kvar. Tappani. Till Morin. Och nu åker LOC-spelare och byter. Och knappt 5 minuter kvar utav den första perioden. Nieminen. Ja, läcket. Petra Nieminen. Och det där är en solklar utvisning. Och det kommer att bli nytt numerärt överläge då för Luleå MSSK i den här matchen. Hirikoski. Nordin har kommit in nu när Gran stuckit iväg. Och så får vi en avblåsning efter 15.33. Som sagt var, Petra Nieminen, hon blixtrar till emellanåt. Ja, men det gör hon här. Gör en fantastisk dragning och får en hög klubba där om årsett. Så att... det är en utvisning, men Linköpings powerplay tycker jag är mycket intressant för att de rör sig enormt mycket. Det gör det jättesvårt för Luleå att veta vilken position är nu min, för de flyttar sig konstant och låter pucken gå. Men samtidigt en stor plus för Luleå som blockar betydligt fler skott idag. Inte minst då som vi sa, Ida Boman som förtjänar högt betyg. Som sannolikt gör sin bästa säsong, i alla fall enligt tränaren Glader. Brooke Stacey mot Hirikoski. Nordin. Utvisningen alltså på Morseth. Nordin. Oh, den tar i målramen. Vad överraskande att hon sköt där. Hirikoski. Suompe är rädda. Returen kommer ut till Nordin. Jag trodde att hon skulle göra en båge helt enkelt och vända upp och hålla pucken inom laget.
Ja, men hon ska skjuta, vilket hon har gjort under säsongen. Liknande skott när hon går in i mitten och bara drömmer till.